Jaha, hur kan jag hjälpa dig då? Jag har tappat bort min mamma. Jag vill ha de här. Men det blir inte så. Men jag vill ha de här. Men vad är det då? Ja, men det är kattsan. Kan det då? Ja, men det är hundmat. Kan du sluta ta på de här? Kan jag få såna här? Ja, men vi ska inte dricka så mycket socker älskling. Så jag säger, mamma säger nej nu. App, hörru du unga fröken. Maja, vad jobbar du för någonting? Det är jag. Hej mina vänner, jag hoppas att ni mår superbra idag. Jag är så himla laddad för den här videon. Och ni vet ju redan vad den handlar om, för ni har redan klickat in er på den här. Vi ska prata om barn i affären, och det tycker jag vi börjar med att göra på en gång. Jag tycker såhär, bara liksom titeln barn i affären är roligt liksom. För av egna erfarenheter så vet man ju att när man går och handlar med barn så händer det mycket, och det kan hända mycket roliga grejer. Och några av de grejerna ska vi alltså prata om idag, och mycket tack vare er för att ni skickar in så sjukt bra tips på Instagram, så tack så jättemycket för det. Och i den här videon så kommer ni att få se fantastiska Maja Söderström, som är min kära dotter. Hon är ju så fantastisk skådespelare, och hon är så grym, och hon är så rolig. Och är ju tyvärr inte min dotter, även om jag hade hoppats på det. Så ni kommer alltså att få se fantastiska Maja i den här videon. Och glöm inte gå in och kolla på alla hennes kanaler, för hon är helt fantastisk. Och ni har säkert sett massa filmer och så med henne, för hon är en grym skådespelare. Jag har även gästat hennes kanal där jag svarar på massa roliga och konstiga frågor. Bland annat så fick jag svara på: vad betyder egentligen KK? Ni som vet, ni vet sen förra videon. Och kanske det mest vanligaste som händer i en affär när man går och handlar och har med sig barn, det är ju att man kan råka tappa bort varandra. Mamma. Jaha, hur kan jag hjälpa dig då? Jag har tappat bort min mamma. Ja, då har vi ett kundmeddelande till alla som befinner sig i butiken och handlar, eller av någon annan konstig anledning i butiken. Vi har Maja, 4 år. 8 år. Maja, 8 år, som letar efter sin mamma här i butiken. Vad heter hon? Johanna. Så mamma och Johanna, kan du komma till kassa nummer 4? Maja står här och väntar. Och bra om du kommer så snabbt som möjligt då jag har min rast nu. Så mamma Johanna, kom till kassa nummer 4. Tack, får gärna skynda som sagt, för jag har min rast nu. Bra, tack. Ut, hej. Ja, jag kan inte göra så mycket med det. Du får stå här och vänta så det. Ja hörni, jag vet inte hur många gånger jag gick med mina föräldrar när jag var liten och hittade någonting intressant och glömde bort tid och rum och tappade bort mina föräldrar. Det är en hemsk känsla när man springer och letar efter sina föräldrar, så den paniken är så hemsk. Och jag vill också passa på att tacka så jättemycket till ICA Trevehallen som vi fick filma hos. Alltså det var så fantastiskt att få göra liksom sketcher i en riktig butik. Så gå in på deras Instagram och ge dem lite extra kärlek, för de har varit så snälla mot oss och lärt oss filma där. Ett annat vanligt barn i affären är ju såklart det här barnet som skriker om den inte får som den vill. Mamma, jag vill ha de här. Ja, men det blir inte så. Jag vill ha de här. Jag säger nej. Men jag vill ha de här. Ja, men nu sa mamma nej. Du får inte de där. Jag vill ha den här. Men jag säger nej, Maja. Ja, men jag vill ha den här. Sluta nu med det där. Om inte jag får den här kommer inte jag lämna butiken. Lägg av. Sluta med det där. Lägg av, sa jag. Ska mamma stå här och skämmas för dig? Ska mamma stå här och skämmas? Är det det du vill? Ja, nu får mamma skämmas för dig. Jag vill ha dem. Nej, vi ska inte ha dem. Inte det, ja. Nej, vi ska inte ha dem. Men jag vill ha dem. Ja, men sluta nu, Maja. Men jag vill ha dem. Sluta nu. Jag vill ha dem här. Nej, nu räcker det. Sluta nu, det räcker. Jag vill inte. Det räcker nu. Jag vill inte. Maja, folk tittar nu på dig. Jag vill inte. Okej, ta dem där då. Nej, men alltså, varför ser man det där för mycket? Alltså, det är så vanligt. Alltså, ja, typ varannan gång man går och handlar så ser man typ det här. Och det här vet ni ju sedan tidigare. Och det här vet ni ju sedan tidigare, men...
Och glöm inte se hela den här videon och ta ut den absolut roligaste repliken. Sätt den gärna i citattecken och så kommentera den här. Kommentera ni den här nedanför, för det är så himla roligt att läsa om den, så jag skrattar varenda gång, alltså ni är fantastiska. Ett annat barn som faktiskt också kan vara lite jobbigt, men det är det här barnet, jag var lite sen när jag var liten. Men det var ju det här barnet som ska liksom, eller barnet som verkligen ska ta på allting och verkligen vill ha allting och ta på allting och veta vad allting är. Vad är det? Men det är ju kattmat här. Men vad är det då? Ja men det är kattsand. Vad är det då? Ja men det är hundmat. Kan du sluta ta på allting här? Du får lugna dig lite nu. Men vad är det här då? Men snälla Maja. Ja, men vad ska jag till då? Kan du lägga om Maja? Men vad är det här? Men sluta och ta på allting snälla. Men vad är det här? Vad måste jag till? Vad gör man med den här? Men snälla Maja, sluta nu med det här. Nu tar vi dina händer så här. Lägg av. Rör ingenting säger jag. Sluta nu. Ja. Och några utav er kanske sitter och tänker så här, men jättebra Johanna att man är nyfiken på livet och liksom man vill veta allting och ta på allting, jättebra. Men det är lite jobbigt också, faktiskt. Och faktiskt en liten liknande typ är det här barnet som tjatar om, är vi klara snart? Är vi inte klara snart? Nej, vi är inte klara än gumman, du får väl... Vänta. Nej, du får lugna dig lite nu när mamma är och handlar. Nu är det roligt. Mamma, jag är kissnödig. Men du har ju precis kissat, gumman. Ja, men jag vill åka hem. Men vi är inte klara än. Men jag vill åka hem. Ja, men när vi har hamnat klart, snälla, kan du sluta tjata? Jag vill åka hem! Nej. Jo! Nej! Och den här typen känner ni säkert igen från vår förra video, barn i bilen. Är vi framme snart? Är vi framme snart? Är vi framme snart? De är lite lika de där, men de dyker upp i både bilen och affären och därför behöver vi ta dem. Men hörni, kan inte ni kommentera sen vilken typ ni kände mest igen er i? Det vore skitkul att veta sen vad ni är för typer liksom. Så får ni såklart jättegärna tumma upp den här videon för att bli skitglad. Och för några veckor sedan så hade jag ett samarbete med Pysselit. Och Pysselit är en app där man kan liksom designa sina egna smycken. Det är väldigt kreativt och man kan lägga in olika pärlor och bilder och så det är väldigt kul. Och jag tänkte bara mest tipsa om att det här kan vara en rolig julklapp. Och vill ni kolla in Pysselit så kan jag lägga en länk här nere för beskrivningen. Och en annan lite mindre rolig typ, det är ju det här barnet som snor saker. App, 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 app. App, hörru du unga fröken, har du lägg på det där? Hörru du, den där sätter du tillbaka på en gång, det kan jag säga. Vart är din mamma någonstans? Nej, men man får väl bara lära sig och det är ju bra att man lär sig i ung ålder att man inte ska hålla på att ta saker för det slutar aldrig bra. Och hörni, nu har ju ni ändå fått se liksom en video från en mataffär och nästa vecka då kommer ni få se en video från en klädaffär och då kommer det se ut lite så här. Oh, nej men no, det här säljer som smör säger jag bara. Så den här vill han säkert ha, den tar vi med. Kom, jaha, okay. Och så går vi till brottet. Sådär! Superfina. Alltså, är inte det här lite hennes färg? Lägg av, du måste prova den här. Det är typ den bästa serien jag någonsin har sett. Alltså jag har liksom inte... Du måste se den gumman, alltså vi såg alla avsnitt på... Det är jättebra. Jag kan inte ha koll på allting. Snälla, visa lite respekt. Alltså vad är det med den här familjen som bara hamnat här med? Alltså de är ju helt otroliga. Inga-Lill! Jag har en ledig här, ja! Yay! Så tagga nästa måndag 15.00, då vet ni vad som kommer. Vad är det här? Är det Magical Fingers? Jag tror att jag är med i Bring It On. Och ett annat barn som verkligen var jag när jag var liten, det var det här barnet som la i saker som man egentligen inte fick köpa och la i det i vagnen och hoppades att föräldrarna inte skulle märka liksom och ändå köpa det. Mamma, kan jag få såna här? Nej men inte idag älskling.
snälla. Men vi ska inte dricka så mycket socker, älskling. Så jag säger, mamma säger nej nu. Ja, men inte idag, Maja. Men snälla. Nej, men vi ska inte äta sånt där nu. Du, nästa lördag kanske. Maja, ta med vagnen och kom. Hej, hej. Nej, men Maja, vad är det här för någonting? Ja, jag sa nej. Vi tar den här också. Men Maja, jag såg ju nej med den här. Ja, vi tar den här också tydligen. Ja, inte roligt alls. Nej men herregud, det tar mig tillbaka till min kära barndom. Jag menar alltså, man la i grejer där och liksom hoppades att det skulle gå liksom. Och ibland så gjorde det ju det liksom. Man var ju lite smart där och hittade en taktik skulle jag nog säga. Och hörni, snart kommer ju vi att släppa 2 videos i veckan igen. Det längtar jag jättemycket till. Det är många utav er som har skrivit och frågat när det kommer hända. Men det kommer nog bli i december. Och då kommer ni även att få se våran väldigt satsiga nya serie Tinderdejterna som gick åt helvete. Varsågod. Du kan dra åt helskottet. Så jag bara spydde och spydde liksom. Det tog inte stopp. Oh, tack så mycket. Här har vi käket by the way. Det är bara att ta drickan när ni vill. Varför? Nej, nej, nej. Kall. Helt kall i hela blicken var. Får man bjuda på en kopp kaffe? Ja. Har du väntat länge? Nej, nej, nej. Inte alls. Alltså, jag kom typ nyss. Jo, men inte vet jag. Jag kan inte styra med mina känslor. Det bara blev så. Vilken jävla klassiker. Det bara blev så. Nej, men alltså, jag är verkligen super taggad för att få visa den för er. Alltså, det är roligt när man får lägga ner lite extra mycket tid på ett projekt. Och det kommer komma 4 delar av den här serien som ni kommer att få se. Ja, sen har vi de här lite mer otåliga barnen. Och det är ju de som öppnar produkter innan man har köpt och betalat för dem. Maja, vad gör du för någonting? Någonting. Du får ju inte öppna den innan vi har betalt för den. Vadå, den är inte öppnad. Nej, men Maja, så där får du inte göra. Nej, vi måste köpa grejerna först. Du får inte göra så där, Maja. Nej, Maja, nu lägg, sluta nu med det där. Lägg av. Ja, så där är ju inte så bra att man gör. Så att, gör inte det. Och då var det dags för nästa sketch. Och den är lite exklusiv kan man säga. Det är för er som har följt kanalen. För att ni som vet, ni vet. Mamma? Mm? Där är din KK. Vad säger du för någonting? Ja, där är din kompis kompis. Ja, men alltså mamma. Ja, ah, tjenare! Ah, nej, men jag höll på att titta på lite gifflar här så det... Nej, det gjorde du inte alls. Ja, ah, är det bra eller? Vad håller du på med? Jo, men det är bra, tack. Men det är kul, du får ha det så bra. Nu ses vi. Ska bara komma ut här så... Mm. Stelt. Pinsamt. Nej men alltså herregud, när man stöter på någon i affären som man verkligen inte vill stöta på, alltså det är så hemsk känsla, det är liksom så här, det går liksom inte att ta sig någon vart. Och för er som fortfarande undrar vad KK är så kan ju ni ta och kolla in Majas video där jag får den här frågan att svara på. Sen om jag svarar på den, det är upp till bevis. Men det finns en länk här nedanför till Majas kanal så jag tycker ni ska kolla in hennes fina kanal. Glöm nu inte att kommentera vilken replik som var den absolut roligaste. Sätt den gärna i citattecken och sen kommentera vilka liksom typen ni kände igen er, vilka var ni som barn, det är alltid kul att läsa om det också. Och så får ni inte glömma att det är mycket roligt på gång nu, nästa veckas video, klädaffären. Och snart så är det dags för Tinder, Tinderdejterna som går åt helvete. Men tack så mycket för att ni har tittat, tack så jättemycket till ICA. Glöm inte att följa dem på Instagram och ge dem lite kärlek för att vi fick filma där. Jag kommer definitivt vilja filma där fler gånger, de var så fantastiska. Ha det bäst nu hörni, ta hand om varandra, nu kommer ni få se lite härliga bloopers. Tja då!
och ledsen i blicken också. Mm. Det där var det bästa. Två videos i veckan igen, ni är så klar. Visa hur citaten kan se här. Och hörni, glöm nu inte att kommentera den roligaste typen. Nej. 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 Hur kan man huvudet ha slänga ur sig så?